God fucking morgon! Vi är tillbaka. Det är onsdag den 14 juni. Och vi står just nu här i Västerås vid vårt lager. Och idag börjar den efterlängtade sneaker touren. Vi har pratat om det här i över ett år. Vi har planerat det här i typ 1,5 år. Och idag är första dagen på turnén som börjar här i Västerås. Klockan är typ 9 på morgonen. Och om några timmar då kommer vi öppna upp vår första sneaker tour pop-up i Västerås på Aseatorget. Vi kommer ta med oss lastbilen, vi kommer bygga upp som en liten innergård och stå och sälja sneakers helt enkelt. Så här, vi har ju lite PTSD från förra gången när vi öppnade en butik i Punkt. Vi kan ju klippa till hur det såg ut den gången. Det kommer poliser och så vi får se vad som händer. Men vi tror att det ska gå bättre idag med tanke på att det inte är allt för en krona. Idag är det så här ordinarie priser. Men jag ska vara helt ärlig. Jag har fan inte sovit så jävla bra i natt. Alltså jag är lite nervös. Jag vet inte fan hur det här kan gå. Tänk dig så kommer folk och försöker råna oss. Tänk dig, det är katastroftankar i alla fall. Men vi har lite bråttom nu för att nu måste vi fylla lastbilen. För vi har satt så här en princip att lastbilen ska aldrig stå med grejer i på typ natten och så vidare. Så varje dag behöver vi liksom fylla ut lastbilen med alla produkter och sen fylla den igen för att minimera liksom inbrottsrisk. Så nu ska vi fylla lastbilen, så häng med. Vi ska ta hylla för hylla, va? Ja, ja. För att få dem i ordning. Ja. Okej, okay. Alltså, nice. Det viktiga är bara att modellerna är i ordning. Hylla för hylla, det ska vi inte alls där. Alltså de står bara lite huller om buller. Det viktiga är att vi tar rätt skor till rätt ställe liksom. Till exempel här. Att jag tar och pace. Det här funkar. Nu kan jag ställa mig vart jag vill där inne. Så länge du får plats. Och det kommer du göra. Melker! Försiktigt! Det där är våra kunders skor. Något som varit jäkligt svårt är att välja ut vilka skor vi ska med. För vi har ju hur mycket skor som helst. Men vi får typ plats med kanske ett par hundra skor, men vi kan inte lasta hur mycket som helst eftersom det finns regler på hur tung en lastbil får vara. Så vi har fått vara liksom väldigt selektiva. Så igår så testade vi att fylla lastbilen och med ett lager som vi tror kommer funka bra. Liksom. Så det ska bli spännande att se. Det blir ju att testa lite. Ja. Västerås är först ut. Mm. Göteborg, det kommer ju vara bra försäljning där, för där har vi liksom... Där har vi koll. Research på vilka skor som säljer. Och Göteborg är då sista stoppet. Ja. Men i alla fall, idag är det onsdag. Vi kommer ställa upp idag i Västerås. Mm. Vi kommer tillbaka ikväll, tömma lastbilen allt det där. Sen torsdag, då är det vanligt jobb. Ja. På fredag morgon, typ 6 på morgonen, då ska vi åka vidare till Jönköping i 2 dagar. I 2 dygn. Vi är kvar tills på söndag. Mm. Och kommer stå under Dreamhack. Men vi kommer inte stå på Dreamhack, utan vi kommer stå i en park. Typ Robothusparken. Ja, vad fan det heter. Ja, det heter. Ja. Snyggt. Tack. Det kommer också bli väldigt spännande. Ja. Men det kommer bli intensiva veckor nu. Intensiv sommar alltså. Men nu kör vi! Alltså, det här är ett stressande projekt kan jag säga. Fy fan. Okej, när vi ändå står här. Något jag ändå känner att jag måste göra, det är att ge jävligt mycket cred. Den här sneaker-turnén hade aldrig blivit av om det inte vore för Johan. För Johan, han har liksom... Det är fan han som har gjort allt liksom skitjobb kring det här. Ringa kommuner och boka och fixa. Prata med poliser och skit. Så det är fan... big shoutout. Bra tack jobbat. Så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Hur känner du kring idag då? Ja, men det kommer bli kul. Är du nervös? Ja, det är stressigt nu. Det är, ja, det är inte jättetid imorgon, men man har inte kunnat sova mycket i natt i alla fall. Det här kommer bli kul. Alltså, jag tog ju på 2 timmar sömn i natt. Alltså, jag ska alltså. Jag kunde inte sova i natt. Nej. Men det här kommer bli kul. Det kommer bli roligt. Jag tror på det här. Nu bär vi lite skor. Let's fucking go. Du Johan, kan du komma hit? Vi gör så här. Skulle du kunna bara snurra ett varv här? Absolut. Så här kan ni se vår tour date. Så ni ser här, Västerås, Jönköping, Linköping, Stockholm, Falun, Örebro, Karlstad, Uppsala, Sundsvall, Visby och Göteborg. Så det, ni kan läsa all info på sneakertour.se, där står alla datum och tider och tjena tjena. Alltså jag funderar fortfarande på om det här är det smartaste vi har gjort eller om det här är det korkaste, alltså det mest korkade vi har gjort. Men jag gissar på att the time will tell. Men det är ett jävligt kul koncept faktiskt, det är jävligt, det känns ändå lite innovativt, det gör det. En sak som är säker det är ju att misslyckas vi en gång till som punktbutiken, då kommer vi få en då kommer Matrix attackera oss igen alltså. De här tidningsskrifterna liksom. Ja. Något som också är nytt idag det är att vår vän Kocho har släppt sin låt Fresh. Lyssna på det här. Han släppte den i natt 00:00. Hör man. Lyssna, lyssna.
killen den är fresh. Jag har millen med min lön i. Jag catchar ni med drippen när det Jordan sig från merch. Jag känner mig stöd men nu kände jag inte trög. För det är många som har väntat länge här på min turn. Stilen den är fresh, jag har millen med min lön i. Jag catchar ni med drippen när det Jordan sig från merch. Jag känner mig stöd men nu kände jag inte trög. För det är många som har väntat länge här på min turn. Jag filmade precis 3 stycken TikTok som jag ska sitta och redigera nu. Medan Johan sitter och fyller klart lastbilen med grejer. För att liksom promota så det kommer lite folk. För att grejen är så här, vi har inte pushat jättemycket den här sneaker-touren än. Men det är typ också för att vi vill inte att det ska komma för mycket folk. Utan vi vill ju sälja produkter. Så vi vill ju inte att det bara ska komma liksom hur mycket folk som helst. Så här, fans och överdrivet mycket. Utan hellre att det kommer kunder och lite fans. Så här, inte liksom hela kravall liksom. Om ni fattar vad jag menar. Jag känner mig stöd men nu kände jag inte trög. För det är många som har väntat länge här på min turn. Stilen den är fresh, jag har millen med min lön i. Jag catchar ni med drippen när det Jordan sig från merch. Jag känner mig stöd men nu kände jag inte trög. För det är många som har väntat länge här på min turn. Jag har aldrig passat in med dem. Så jag tog andra vägen. Okej, nu börjar vi bli klara. Lastbilen är lastad, släpet är lastad. Vi ska gå på toaletten den sista gången på kontoret. Sen ska vi rulla mot Västerås. Nu börjar man bli lite nervös. Alltså. Svin alltså. Alltså nu är det bara att tagga till. För nu förhoppningsvis kommer det mycket människor. Fredrik sa ju tidigare att så här, bara, hoppas det inte kommer för många. Men hoppas det kommer lite människor ändå. Stelt om det kommer liksom 2 kunder. Om vad kul. Men nu kör vi! Fan, jag lyckades blästa ut 3 stycken hyfsat bra TikToks ändå nu på kanske en halvtimme i alla fall. Så. Snyggt. Vi lyckades blästa in hela lastbilen och släpet utan Fredriks hjälp på en halvtimme. Så att, jag vet inte vilket arbete som väger mest. Och hur lång tid hade du tagit med Fredrik? Med Fredrik, en timme typ. Nej, jag säger så här. Ja, men 45 kanske. Kingen. Det är inte lätt att vara kingen, så enkelt är det. Ja. Nu åker vi. Nu så är det dags att rulla. Och alltså vi vet ju, vi har ju testkört en gång när vi har alla skor i liksom. Men vi vet ju inte, alltså det är bra lastsäkrat. Ja, ja. Men vi vet inte hur bra lastsäkrat är. Så att vi har ett litet mått här, om du filmar ner där. Ser du, den här burken är fylld med massa läsk nu liksom. Och det här är liksom mitt mått för att se hur bra jag kör. Så om det spills då kör jag dåligt. Som ni ser så har det redan spills lite. Men det är lugnt. Men det är också det att vi har ju lastat upp den här butiken på kontoret 2 gånger nu. Ja. Men vi vet ju inte heller när vi kommer dit. Det kanske redan är massa människor där. Som vi måste liksom chasa iväg för att vi ska kunna lasta ut allting och ställa upp. Ge er iväg. Ja men alltså. Stig härifrån! Ja, nej, faktiskt. Vi har ju ingen aning hur, nej, hur alltså, det är. Vi har inte det. Vi har inte marknadsfört så jättemycket förutom liksom under en så lång period att vi kommer stå på Seatorget. Det är också därför, vi har ju frågat så här, varför finns det inga tider på hemsidan och allt sånt där. Men det är just därför för att vi vill ju inte säga liksom så här, exakt tid när folk ska komma. För då kommer folk vara där innan. Och då blir det ganska drygt. Och sen också så har vi ju ingen aning om, alltså typ idag absolut det är Västerås, det är nära. Men när vi ska till typ Jönköping. Ja. Det kanske blir trafikkaos och så blir vi sena till Jönköping eller... Det kommer bli jävligt intressant för att se hur liksom allting håller sig där bak då. Då blir det lång trip alltså. Okej, nu ser vi då va. Parkeringen avstängd. Endast för merch fucking Sweden alltså. Ja det var skönt, det var inte människor här alltså. Det känns otroligt skönt så vi får arbeta i frihet fel. All right, så vi ska egentligen ställa ut vår matta nu. Vi har en sån här grön matta. Och sen utöver den så ska vi bygga liksom staketet runt den liksom för att få lite, en liten innergård. Och planen är så här, det ska vara lite exklusivt att vara här inne. Så runt det här staketet, där kommer vi bara släppa in kunder liksom, några i taget. Så om man bara vill stå och kolla lite, då får man stå runt omkring lite sådär. Så, men det blir nog nice. Var fan la ni mattan så här långt in? Det är den som ska ut först. Jaha, men vad gjorde du medan vi packade då? Ja, jag jobbade. Om du vill ha någonting att säga till om, då får du vara på plats. Jag jobbade med marknadsföring. Det är, tack vare mig det står liksom 100 pers här nu. Du kan inte tro att du kan komma och vara min pappa nu. När du har varit frånvarande i 7 år. Ge mig den där jävla mattan nu. Du är besvikelse till son alltså. Ja då! Ah! Herregud alltså! Okej, okay. Så planen är att Johan ska köra på med lastbilen lite grann. På liksom mattan här. Okej, vi börjar bära ut staketgrejerna. Ja, som ni ser va, så sätter vi upp staket va. Jag och Johan va. Vi har kommit på världens första portabla, nedtagbara staketsystem. Världens första? Ja. Det har aldrig gjorts förut. Alltså det är helt idiotsäkert. Vem som helst. Min lillebror, som är 15 och helt klappkass. Han skulle kunna bygga det här staketet. Du, prata inte om Alfons på det sättet. Nej, sorry. Yeah.
Alfons en snäll kille. Förlåt. Det var dumt av mig. Jag har gjort ett misstag. Jag ska ändra på mig. Det ska inte ske igen, jag lovar. Pappa och mamma och alla ni andra som kikar på det här. Johan, oh. Lås upp dörren. Nej, inte den då. Va? Då kommer det ramla ut saker. Nej, nu går det okay. Skit. Okej, kolla på det. Vända. Upp, vända. Ja, men fan, det står ju ett staket i vägen. Oj då, det hade varit jobbigt. Står det. Jag ringer Castellum nu. Ska se. Passa dig noga, annars kommer jag ge dig... Side eye. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Måste pumpa lite, grabbar. Bara. Ja, med vilken el? Ja, jag menar det. Vi måste ha högtalarna. Ja, han svarar inte. Ja, ja. Får vi lösa problemet? Plan A funkar inte, då blir det plan B. Då blir det den här jäveln. Vänta, den här ska ju vara sist ut. Ja. Ja, alltså jag tänker att vi får väl bara dra el här typ. Okej, jag har hittat ett eluttag här. Så nu blir det fucking heist. Känns som att jag är i värsta GTA-heisten nu liksom. Ja, men då så. Inga konstigheter. All right, så jag sprang på ett litet snabbt ärende och hämtade lite plattor för att sätta ihop de här. Och nu börjar ju det likna något här. Det börjar ju se ut att bli klart här. Jag ser ju att det är en kamera där. Ska vara på någon liten intervju. Och sen så VLT och grejer. Det är lite press. Hur känns det, Melker? Just nu så är det väldigt varmt alltså. Jag är väldigt svettig. Och jag är fortfarande, måste ju fortfarande sätta upp kassasystemet. Och lära alla grabbar och hur det fungerar liksom. Så att förhoppningsvis är de inte idioter. Och lyssnar på mig för en gångs skull. Men nu kämpar vi på. Ja, men det jobbiga är att vi vill ha musik på hela dagen. Men eftersom Jakob är här och ska filma och vill ha pengar så kommer ju YouTube strika oss. Fuck! Så vi måste typ langa så här hissmusik som är copyright-fri hela dagen eller någonting. Du. Är det spinning monkeys liksom? Nej, för det kanske är för att du har fel. Fast de, ja. Jo, de går i, men jag fick trixa med den här också. Det är att den slår i där nere också. Kommer du ihåg, Merke, när du sa att det här var foolproof liksom? Ja, det här staketet. Det är foolproof, det är inte luddeproof. Ja, exakt. Alltså det är idiotsäkert, men Ludde råkar ju vara en... Nej, oh jävlar, vänta. Kan vi få en inzoomning på Luddes panna? Luddes panna. Kan någon snälla skicka lite... Oj, det drippar! Jävlar! Skicka lite handdukar till... Bro, akta mattan! Han blir ju äcklig. 11.52, minuterna börjar ticka på nu här och det börjar likna någonting. Skorna börjar komma upp på hyllan. Det känns bra för att det är fortfarande så här lugn stämning. Så det var nog en rätt analys. Att det var nog en krona som gjorde att det blev lite rabiat där. Men nu har vi gjort intervju med VLT, Västerås City och någon radiogrej. Vet inte fan vad det var, men jag ska helt ärlig. Men vårt lager här är ändå okej. Okay. Alltså vi hade ju, när vi körde pop-up-butik i Visby. Då hade vi ett så här lager i en källare och det var så jävla varmt och det var så här, vi hade ingen AC i den här gamla butiken så det var ett helvete alltså, det var det verkligen. Ah, ja, okej, okay. Men ni som inte ska komma in och handla och kolla på sneakers, ställ er i kö igen så här, kö rakt ut så där. Då är det du som är första kön. Tjena. Vad heter du? Tjena, Fredrik. Kingen. Välkommen. Tjena, grabbar. Vi gör så här, folk ska kolla lite på sneakers, man vill inte filma för mycket på dem liksom då. Så vi pausar kameran lite grann och återkommer lite senare. Tjena. Fredrik och Johan, de är jätteduktiga där ute. Jag tar på mig ansvaret att chilla här inne. Och det är inte så lätt som det ser ut som. Jag måste springa, hämta skor. Det är väldigt varmt. Det handlar ingenting om att jag inte orkar stå där ute och jobba. Jag tog på mig ansvaret att vara liksom lagerpojken. Och det kommer jag göra med hela mitt hjärta. Så att om det är någon som klagar på att jag bara står här och grejer. Kolla till exempel nu. Kolla här. Oj, Tootson Grain. Ja, men här ska de vara. Då vet jag exakt att det var där jag hämtade dem och där jag skulle lämna dem. Men en fråga. De här tjejerna är från
Var är ni ifrån? Västerås City. Och ni gör så här social medier för Västerås City? Ja, men exakt. Ja. Åker ni runt hela dagen och så här, åker till intressanta ställen och så här filmar och håller på? Ja, men lite så. Men sen så ska jag säga också att vi kommer från en annan byrå som har Västerås City som kund. Så vårt jobb är att åka runt till olika ställen. Så det är... Vänta, är ni inte från Västerås? Vad säger du? Ni är inte från Västerås? Idag är vi från Västerås. Svek. Nej. Vart är ni från? Örebro. Ja, stäng av. Jag vet, jag kunde de sagt någonting värre eller? Okej, här har vi, vad heter du? Melvin. Här har vi Melvin som håller på att testa lite pjux. Hur känns de? Ja, det känns bra. De känns bra alltså. Oj, oj, oj. Tror du det blir ett köp? Kanske. Kanske. Jag ska ringa morsan. Ja, du får ringa morsan alltså och fråga. Till 100 kronors frågan. Vad heter skorna? Ja, jag kommer inte ihåg vad de heter. Jordan 1 Aluminium Low. Ja. Feta. Snyggt, ingen. Okej grabbar, vem vill svara på en fråga? Vem vill svara på en fråga? Vet du vad? Den här grabben, jag har sett dem här länge. Okej, svarar du rätt på den här frågan, då får du en beachbag. Okej. Vilket lag spelade Michael Jordan huvudsakligen basket i? Jag vet inte. Okej, då är nästa fråga, någon ny person som vi... Jag har varit här, en av dem. Vi kör den här grabben, han står bredvid, det är lika bra. I vilken stad i Sverige bor folk längst på? Det vill säga att de flyttar inte därifrån, de bor där länge. Ja, men Stockholm. Bor länge. Bra. Vilket land i världen har absolut sämst allmänbildning? Hur fan ska jag veta? USA? USA, sorry, USA. Nära. Kanada. Abo, alltså ej. Jag borde få det alltså. Kanada, fattar ni? Okej. Jag var en av dem. Vilken färg är himlen? Alltså kom igen. Alltså, ej. Vadå? Vilken färg är himlen? Himlen. Kom hem. Alltså bror. Himlen är blå. Fel. Det är faktiskt en illusion som vi inte riktigt vet. Nej, jag skojar. Jag vet inte svaret. Du får den. Varsågod. Tjena, vad heter du? Jag heter Ali. Du heter Oscar. Oli. Josef. Oli, Melker, det räcker. Melker? Men nej. Kallar du mig Melker? Ja, nej. Fredde, jag menar Fredde, sorry. Fredde. Brorsan gjorde Uno reverse card. Sorry. Hur gammal är du? Ja, jag är 11. Grattis, du har vunnit en beachbag. Vart? Ja, den är där inne. Ska jag ta den? Nej, vänta. Hur gammal sa du att du var? Jag är 11, jag fyller den. Ja, ah, jag trodde du sa 12. Ah, nej, då var det inte. Där har du, Ali. Lägg den. Kan jag se en kille med en Revenite keps där borta? Vill du vara med på YouTube eller? Kom hit. Fan, det är en Revenite keps på skallen eller? Ja, ah, fan. Ja, ah, jag känner ju Leo lite grann, så jag uppskattar supporten. Alltså, för jag gillar Leo alltså. Ja, ah, fan. Vad blir 10 gånger 8? 80. Grattis, du har vunnit en beachbag från Merch Sweden. Tack. På grund av att du har den där kepsen. Så Revenite släpper snart nya kepsar. Kolla på det. Okej. Okay. Bara visa upp den för kameran. Så vi lämnar över en Merch Sweden beachbag. Så det lönar sig att supporta fellow TikTok-kreatörer. Ja, så, såklart. Också för er på YouTube-kanalen. Det här är Jonte Rinald. Det här är min lillebror faktiskt. Ni ser vad han har för tröja. Jajamän. Vart du fått den där tröjan ifrån? Fredrik fick jag den från oss. Ja, den är jävligt ball alltså, den är cool. Är det något du vill säga nu när vi har världen som kollar på oss? KBK och Fredrik fuck Rinaldo alltså. Ja, exakt. KBK. PPP. Kom och köp också, det är supportar. Supporta en broder liksom. Tackar jag inte, tackar. Okej, just nu så hörde vi att Bernat jobbar på Subway. Så vi ska sticka dit och hälsa nu. Ja, där kommer, det var några grabbar som frågade så här, vill du ha något från Donken? Så jag bara, jag kan ta en cheeseburger liksom. Så där kommer det. Tackar. Vi alla ska dra till Subway nu, en snabbis alltså. Hälsa på Bernat. Där är Bernat. Oj, oj, oj. Tjena gamle räven. Gabbar. Bernat. Tjena. Vad är det här, Fredrik? Vad har du gjort? Vi är på besök bara. Fan. Var det därför du försökte ringa mig precis? Det var därför jag försökte ringa precis. Kan du bara kolla lite, släng ett getöga snabbt där borta. Ja, där åt. Ja, där nu. Kolla där. Ser bekant ut. Howdy.
Det ser bekant ut, howdy. Det var inte han. Jag menade borta där. Vi har vår lastbil som står där borta med vår butik. Har ni en lastbil där borta? Ja. Lastbilen står där borta. Varför kom du inte på besök, Bernat? Förlåt? Varför kom du inte på besök? Jag visste inte att du hade öppnat där borta. Har du inte TikTok? Jag har TikTok, men jag har varit lite upptagen de senaste par dagarna. Ja, jag fattar. Nej, men de här var vi i min butik liksom, så vi tänkte bara komma förbi och hälsa. Snällt gjort av dig. Får vi någon rabatt om alla ska köpa sen? Jag tror inte jag har råd med det. Jag köper en Mountain Dew i alla fall. En Mountain Dew, det kan jag betala. Tar ni inte Amex? Nej, vi tar inte emot Amex. Vi ligger lite efter där. Låtmaskar! Ja, låtmaskar fasen. Fan, Bernat, när joinar du mina livestreams igen då? Jag visste inte att ni ville ha mig tillbaks faktiskt. Vi måste ju köra en par tre, eller? nu ska vi inte störa Bernat här. Nu rör vi oss tillbaka. Okej, klockan är typ lite över 16. Vi har stått här i typ 5 timmar nu. Alltså det var 30 grader idag, typ 28 grader. Vi pallar inte mer, så vi har snickrat ihop det här nu och ska rulla tillbaka hem. Hur känner du att dagen har varit? Helheten liksom. Varmt. Det är allt jag har att säga. Jag vill också säga, jag känner fan att det här varit lyckat ändå. Alltså, vi har inte sålt överdrivet mycket, nej, ska jag inte säga. Nej. Men det har varit jävligt mycket folk här på besök. Vi har fått träffa mycket folk. Vi har filmat bra content. Och vi har haft kul helt enkelt. Ja. Och det är många som liksom har gått förbi och bara kollat och snackat och kollat på skor och testat lite grann och sådär. Så det är mitt i veckan, det är Västerås. Till helgen blir det Jönköping, sen blir det Linköping, sen blir det Stockholm. Jag tror det kan bli jävligt bra. Så jag ska säga så här, en jävligt bra start på vår sneaker tour 2023. Men nu packar vi upp det sista och drar tillbaka till kontoret. Och tack alla som har varit här, grabbar. Det är fan... Yay! Det är inte bara vi som är trötta av solen, så enkelt är det. Det där var fett när det gick upp.